Flaskan hos delfinen, ett däggdjur, som är vida spridd över jordens hav. Genom 60 miljoner års evolution har delfinen utvecklats från en fyrfotad abborre till en fulländad varelse. Idag finns nästan 80 olika arter av valar i haven. Flaskan hos delfinen är en av dessa. Delfinflocken är en av de äldsta och mest livserfarna hundarna. Hon tillsammans med sin familj lever ett spännande liv längs kusterna i grunda vatten. Mängder av människor världen över fascineras av denna förunderliga och intelligenta varelse som visar sin uppskattning av nära vänskap genom beröring och närhet. Precis som vi människor. Och lekfullt än någon annan varelse i havet.
för tolv dagar sedan stått till förbäst en liten delfinkille. Och det är deras mamma då, Aron Myra, som är de stolta mödrarna. Och allting ser fantastiskt ut. De är lagunen och etablerar sitt unika förhållande. Och de diar och busar för fullt. Så vi är jätteglada. Och Tova, jag tror att du har något kul att berätta något hos dig också. Ja, absolut. Men först tänkte jag visa dig hur delfinens mat ser ut. Och delfiner, de äter ju bara fisk. Och idag kommer ni in så här bland annat makrill och sill. Och vilka delfiner som är bakom mig här, de äter hela 10 kilo fisk var varje dag. Men något spännande att säga då? Jo, Vicky har inte bara blivit mormor för andra gången, utan hon fyller också snart 40 år. Wow! 40 år! Umgänget med djuren som trävarna är ett ömsesidigt samspel som tagit många år att bygga upp. Ett förtroende som gjort det möjligt att umgås tillsammans med annat. Fascinerande djur som lever hela sitt liv i vattnet. De är däggdjur, föder levande ungar och andas luft med lungor, precis som vi. Delfinernas näsa kallas för blåsor och sitter mitt uppe på huvudet. Delfinerna andas ungefär 1-2 andetag per minut. Om ni är riktigt tysta så kan ni få höra hur det låter. Delfinerna har inga stämma. Vi kan låta på många olika sätt i alla fall. Låt dig inte luras av deras öppna munnar. Ljuden kommer från blåshålet. Thank you.
exempel i mörker eller i grumliga vatten, använder delfinen sitt ekolod. Under vattnet låter det så här. Ja, det är lite komplicerat att förklara. Men man kan inte förenklat säga att de med hjälp av ekolodet har en förmåga att se med hörseln.